slå på 4. 166. 922. 548. 964 och 971. 5606, 98, 119, 218. 658, 492, 677. 0403, 95, 648. 127. 810, 217, 991. 321, 741. 630, 581, 055. 459. 880. 1-0-4-5-6-2-9-9-7-6-5-1-2-1-2-4-1-5-3-6-3-7-4-5-1-5-0-0-5-6-3-5-0-7-8-1-2 Nej, jag ska säga. Jag sa 507 som är 1, sen är det 012. Och sen 781. 672. Nej, jag ska säga. Jag sa 781 och det är 1. Sen är det precis, nu vet jag. Jag ska säga så 02 och sen är det 781 och sen 592 671 424 134 210 330 156 616 535 602 473 310 784 302 865 525 275 722 304 999 881 nu ska vi se 999, tappar jag sen. Jag sa 999 som är 1 och sen är 883 sen är 701 524 879 300 806 260 180 962 381 516 136 690 334 111 138 653 851 091 936 739 3 835 229 345 888 322 550 887 064 507 529 473 952 043 968 079 067 086 806 445 096 986 ja, 548 801 682 874 343 786